Då var vi i magiska Rättvik. Och jag ska cykla mörksugjakten i tävlingsklass. Herrar veteraner, 30 år. Senaste cyklare här var 2010. Och 2006 cyklade här på cyklokross i tävlingsklass. Och tiden 2.31 kom 15:e där. Sen förbjöds cykelkross på tävling året efter. Och det är väl intressant att se vad har hänt på 8 år sedan jag körde här sen sist. Man måste kolla upp vad jag hade för tid också. Tiden sist jag körde var 2.26, kom 15:e då också. Så vi får se vad jag lyckas med en hyfsat seriös vinter. Och sen kommer jag också att få hjälp av 8848 och Enervit. Och ja, veta hur man cyklar nu för tiden. Jag har ingen aning om vad jag kommer få för sluttid. 2.30, ja, det känns ganska hårt att få den tiden kanske. Men 3 timmar, då är det bra. Det kanske är för fegt att säga så. Jag har absolut ingen aning om vad jag kan förvänta. Men nu har jag tränat seriöst. Känner mig i bästa formen någonsin sen jag la av. För när jag la av, då la jag av för att motivation, och jag kände att jag var klar med cyklingen. Det var 2010 och mörksugan var faktiskt min absolut sista tävling i Herr Elit 2010. Så det är ett kärt återseende till tävlingsarenan på långlopp. Som vi tar i mål där allt eftersom. Sen är det alltså pojkar som har 14 år. Så. Och där har vi talan här. Det är en bra siffra nu när han köper på. Vi ser ut på sitt tredje här idag. Till pojkar 15-16 år. Vi har pratat mycket om den här 14-åringarna och går ut i den klassen som Kasper vann. Men nu är det äldre klassen. Kanske. För förra året åkte de på 37 minuter och 40 sekunder. Det var samma bana och samma klass. Så så, mina damer och herrar, det blev det här kittet som jag ska köra mörksugjakten i. Lycka och shorts. Lagom blues, lagom snabbt. Ska jag prata lite grann med Pauli på 8848 om teknik och kläder och hela den biten. Så över till Pauli. Vad kan man ha på sig? Vad är stilen som gäller? Ja, men du, man kan säga så här att det är liksom två skolor egentligen som man kan gå på. Det ena är ju liksom klassisk italiensk producerat lycra som går fort och som funkar väldigt bra en dag som idag när det är fint väder. Vi har vår officiella tröja. Tight, racy, absorberar fukt, du håller dig fräsch hela dagen, racy, lite längre ärmar. Snyggt, klassiskt i uttrycket, det funkar väldigt bra. Samtidigt är det ju brallan som är liksom, det är grunden till all cyklingskomfort och hastighet överhuvudtaget. Så att en riktigt bra bralla med kompression och har laserskurna avslut så att man inte har massa sömmar som är eländiga och så. Riktigt bra bib med mycket stretch som också håller den på plats. Och framförallt en riktigt bra pad då. Vi har en Blue Max certifierad, väldigt skön pad. Vad är Blue Max då? Det är en, förlåt, Blue Sign heter det. Blue Sign är ju en miljöcertifiering som gör att den tillverkas under väldigt miljövänliga förhållanden helt enkelt. Så att allergener och andra problem undviks då. Och miljöproblem. Så att det är en bra grej. Ja, men om man skulle vilja vara lite mer loose och så då, vad har vi då? Ja, men det finns ju coola killar som är, Oskar, som vill vara lite mer freeride, som vill vara lite mer trail style då. Och då har vi ju för året ett freeride kit med en skön loose fit tröja med lite längre ärm. Funkar även om man har skydd under, kör kanske i fjällvärlden. Och självklart till det en riktigt ball trail shorts då, med förstärkning bak till, high rise upp till.
långa ben och även här plats för skydd då. Så det är en riktigt skön look liksom om man kör lite mer loose fit. Det där går ju att kombinera givetvis. Ett par sköna shorts uppe på dina vanliga bib och sen kanske tight tröja till. För du vill ändå ha dina fickor tror jag som racer. Idag är det viktigt att ha energi med sig så att tre fickor bak öppna kommer snabbt åt viktigt. Skulle det då vara, nu har vi säkert fint väder, skulle det då vara så att man har kanske 10 grader vid start. Då är det faktiskt rätt nice att ha ärmar, snabba att dra ner. Bara skicka ner om man blir varm och så. Så att armärmare, bra grej. Skulle det vara lite regn i luften och lite rått så där, man känner att man blir nedkyld vid start. Då är det att föredra att ha en sån här riktigt, riktigt lätt vindväst som är då bara packbar. Så att när det börjar bli varm, packa ihop den, ner i bakfickan, sen är det bara att åka. Mycket bra produkt. Ytterligare en liten bonus idag när det är riktigt varmt. Det är den här nya racecapsen då, som är i ett liknande material som en cykeltröja. Under hjälmen, absorbera fukt, skicka bak, ta både svett och allt som kan täckas ställa till det för dig så att du får bra sikt då. Bra grej. Superbra. Då känner jag mig kittad i alla fall. Är något annat jag ska tänka på idag tror du? Du ska tänka på gasa och ha roligt. Det är typ så. Det är typ så. Ja. Det var inte så än så. Kör hårt. Tack så idag. Vi ses. Ja, tack. Hej. Tjena. Nu är jag här igen i vit. Det var ju 8 år sedan jag körde sist. Det är dags nu, Oskar. Det är dags nu. Ja. Vad har hänt? Vad ska jag, hur ska jag göra? Jag kommer inte ihåg. Hjälp mig. Ja, har du laddat ordentligt då? Ja, men det har jag väl. Jag käkar frukost har jag gjort. Ja. Det är AO i alla fall. Ja. Men sen då? Ja, annars har vi de här pre-sport som har kommit nya. Ja. Som man kan ha och ladda med före start. Eller också just tar man den här som man kan börja ett par dagar innan med om man vill. Om man ska köra någon lång lopp. Ja. Det är väldigt bra. Ja, så känner du väl igen många av produkterna. Det har blivit... Ja, men den här är väl typ sportdäck, va? Ja, det är en ny modell som har kommit. Det är en competition line som är en sportdryck med lite spetsat med koffein i. Väldigt, just. Lite mer effektiv än den vanliga som är på kontrollerna. Ja. Väldigt bra. Så den kan man ha i en flaska också. En sån påse i en halv liters flaska. Just. Och sen under loppet då, när det ska gå jättefort. Ska jag ha något i magen eller ska jag bara köra flytande? I början så kör man med efter du har kört, eller ja, du kan köra någon timme innan man behöver stoppa i sig någonting. Ja. Då kör du gel eller bars, du börjar bli lite hungrig. Ja. Så kör man det, det finns olika modeller här som man kan ta. Den där ser bra ut kanske. Den lätt smält eller? Den är dubbelbaren, den tycker jag är jättebra. Håller i väldigt bra. Ja. Är favoriten. Och sen har du då mot slutet när du börjar bli trött, så krokig så är det liquid här. Många tror ju att det är samma sak, gel och liquid. Men vad är det då? Det här är långsam energi som man tar. Den känner man inte direkt när man tar effekt av. Ja. Det är något man fyller på under resans gång. Just, som typ sportdryck eller? Vad sa du? Som typ sportdryck då eller? Ja, typ det ger lite mer direkt energi kan man säga. Sportdrycken är lite mer, det är vätskebalansen man pratar. Ja, ja just det. Just. För att få i sig salter och sånt som man tappar när man svettas mycket. Och med skillnaden mellan gel och liquid är att liquiden är en snabb energi som går ut snabbt. Och det vill man ha i slutet när man är trött. Ja. Och som sån här bör man ju ha sista milen. Så måste jag ha. Vi rekommenderar att ha 2. Oj. Oftast när man är trött så kan det bli att man tar den lite för tidigt och så har du en bit kvar. Ja, just så har du ingenting mer att proppa i. Så 2 stycken rekommenderar vi att man har minst med sig i alla fall. Om man kör så här långa lopp. Ja. Men sen om det nu är varmt och soligt och det blir att man svettas ju mycket. Ja, de här mineraltabletterna, GT, det är ju en storsäljare som, som gör att du... Ja, du förebygger krampkänningar och sånt som blir om du tappar... Det lär ju behövas idag ju. Det är ganska viktigt idag. Och den finns även i pulverform som man kan blanda i flaska. Ja, schysst. Så att, ja, det är väl det man behöver. Ja. Sen bör man väl ha tränat lite också. Ja, men det har jag har fixat det. Jag har fixat det. Så hjälper det här till att göra en bra resa. Absolut. Ja, man kan inte bara äta det här och tro att man gör världsrekord. Det hade jag tänkt. Tusan. Du borde ju känna till det här då. Att ja, jag känner. Du vet hur det är att köra ett långlopp. Jag hoppas det. Men vi hjälper och gör resan mycket lättare. Så är det. Strålande. Absolut. Tack så för hjälpen. Lycka till, Oskar. Tack.
Vi syns efter mål. Ja, det gör vi. Hej. Vi låter här i Leipzig, så ja, vi kör innan start nu. Nu är det bara 12 minuter kvar, men efter starten så ska vi... 10 minuter kvar och jag står i första. Det är bara för att man har en kamera. Vad som ni vet. Och sen har jag ju stått och pratat varenda deltävling så jag inte kunnat cykla. That's why. Så vi får se hur det här går. Nu vill jag live kända tjejer. Men du vet, det är höger-vänster där vid stubben och sen är det bara åka.
Ja. Nu biter vi. Vänster. Bra jobbat Jenny. Två eller tre klungor bakom. Ja, hon är bakom Åsa. Hon när jag kör om hon är. Kom igen, kom igen! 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 Kom Jag har varit stig hela tiden, kom inte förbi det. Nej, det är dags. Ja, det är lugnt. Kör på. Upp med det. Kista uppför. Ja, det är mysigt. Det skakar gött i benen. Samma sak tror jag det kallas. Ah! Fan! Sida som helst på er. Och där kommer hon stekar också. Det blev ingen stegring. Det är en stegring på kroppen. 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 Det är en stegring på kroppen.
Kramp hela sista två milen. Och jag vet inte vad det var Björn gav mig, men det var allt mot kramp. Jag var helt enkelt inte tillräckligt förberedd. Det är kanske för dåligt. Jag vet inte. Men det var sjukt kul i alla fall. Dammigt. Och jag tror jag sitter här ett tag och bara njuter av det hela. Ingen aning om var jag kom. Men någonstans var det. Krampen börjar släppna, jag börjar slappna av. Och jag kommer dricka lite till. Men jag åt i alla fall allt som Björne gav mig. Med två mil kvar eller en och en halv eller något sånt där tog jag liquid. Tog jag liquid med 7 kilometer kvar också. Och det var precis så kul som jag trodde att det skulle vara. Svinkul. Bara synd att jag är spiker på alla andra lopp. För det här kunde jag göra mer av. Riktigt, riktigt gött. Och sen fick jag fightas med Micke, min gamla klasskompis från Vans på cykelgymnasium. Jag tror att jag tog han på slutet. Han tror att jag tog, eller han tog mig. Men vi får väl kolla i resultaten och se hur det blev. Och en liten intern fight han jag släppte aldrig varandra. Och det är svinkul att träffa honom igen, Micke Stevenson. Och fightas precis som vi gjorde förr i tiden. Skitkul. Nu är krampen på släpp. Och ja, återseende. Patrik Karlsson, välkommen in här i målet.